Här har vi Claudia, Polski-Lala, som ska spela en liten sång för oss. Inte så, men idag är italienare. Jag kommer... Vänta, vad bra. Jag gillar bilden. Lala, detta ska jag på min blogg. Eller lim. Kan du limma så? Okej, Lala. Ge upp. Lala, säg hej då på italienska. Ciao, bella. Ciao. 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 Ja, ha det bra, hej då.